Tjena, Erik på Säfsen här. Vi har snö i luften och de senaste dagarnas lilla snöfall har gjort att det är superfint i backarna just nu. Det är lite dåligt på längdsidan, vi har Östersjön öppen just nu, men fortsätter det snöa till helgen så kommer vi nog kunna öppna fler spår till nästa vecka. Så håll koll på våra sociala medier så ses vi i backen. Ha det bra. Tjena.